Vi har satsat väldigt mycket på krocksäkerhet i våra bilar. Det finns ju en aktiv säkerhet som då är inbyggt i det här fallet då Fiat-delen med olika säkerhetssystem som vi köper utav Fiat. Det vi själva bygger på har vi sett till att bygga in till exempel vattentanken som i vissa fall då kan väga ett 90 kilo. Den har vi ju byggt in i en stålram så att inte den kan flytta på sig vid en eventuell krock. Även batterier är säkrade för att de ska sitta på plats om det skulle hända en krock. Vi har också möjlighet här att för våra passagerare fälla upp bordet så att bordet kommer i ett vertikalt läge så att inte bordsskivan kan tränga in i en människa vid en krock.